Hej, välkomna. Idag är det 24 mars. Mars. Det är då Bob Dylan fyller år. Det är 24 maj. Robert Zimmerman. Om det är den 24 maj så säger jag grattis Bob Dylan. Vi lever förmodligen i ett av de mest korrupta länderna i världen. Trots att alla institut och myndigheter säger det motsatta. Men det börjar ju visas. Lite grann i alla fall. Nu. Det var till och med en person som pendlade mellan Sverige och Kongo som fick berätta i Sveriges Radio vilka fruktansvärda förhållanden det var där. Medborgare, privatpersoner, som egentligen borde heta människor och individer, får nu ringa in till Sveriges Radio och ställa frågor direkt till EU-politiker. Vem hade kunnat tro det 2024? Om det nu är riktiga medborgare och inte bara agenter. Underrättelseofficerare. Jag läste ett mejl som jag fick i november 2023 från Elevio. Säger man Elevio eller Elevio? Kvinnan på Elevios kundtjänst skulle lugna mig i min oro för elmätarna. Hon skriver att det inte finns några radiosändare i de smarta elmätarna. Hur menar hon då? Jo, hon menar att det finns mobiltelefonsteknik. Men hon anser då inte att mobiltelefonsteknik är radiosändare och mottagare. Jag frågar mig, hur kommunicerar då en mobiltelefon med telepati? Kan det vara så att en mobiltelefon kommunicerar med telepati? Att de är telepatiska? Varför finns det då så många basstationer och enheter? Självklart innehåller smartmätarna en radiosändare och mottagare. Vidare så skriver Elevios kundtjänst att de smarta elmätarna inte skickar informationen på internet. De skickar informationen via NBIOT, Narrow Band Internet of Things.
Så Internet of Things anser Ellevio inte är internet. Dessutom så skickar Internet of Things all information krypterat. Det är Telia som levererar den här tjänsten till Ellevio. Då ingår alltså elmätarna i Internet of Things. Även kallad Internet of Everything, tror jag. Det handlar om att man ska koppla upp alla enheter. Alla smarta enheter. Och vad är då bättre som en bas för Internet of Things i Sverige? Att använda en radiosändare som sitter monterad i samtliga elabonnenters hem. 5 miljoner enheter, eller hur många kan det vara i Sverige? Förmodligen fler. Och de här enheterna är då dessutom kopplade till elnätet, vilket gör att de har strömförsörjning hela tiden. Är vi lurade? Så återigen så har de lyckats finansiera ett trådlöst nätverk där man skickar krypterad information. Ett trådlöst nätverk som är rikstäckande, finansierat av oss elkunder. Och så frågar man sig varför elpriset är så högt. Telia ägs till 41% av staten, står det på internet om man googlar. Telia såldes ut, Göran Persson sålde ut Telia till svenska folket. Någonting som svenska folket redan ägde såldes till ägaren och gick ner i värde. Telia kommer från Televerket, från Ericsson. Skulle då Ericsson ha släppt kontrollen över telekom i Sverige? Alltså det är så fruktansvärt skrämmande att de har installerat en låda som vi medborgare inte får röra. Vi får inte stänga av. Det finns en knapp, men den får man inte stänga av. Då hotas man med schablonfakturering och för icke använd ström. Och att man ska bli avstängd som abonnent om man rör den här elmätaren. Det verkar jätteviktigt att den får fri tillgång till el så att den kan kommunicera. Som jag tror kommunicera som bas i Sveriges Internet of Things. Hur kunde det bli så här? Och varför har ingen tagit upp det här i media? Hur ställer sig Hultqvists larm i Aftonbladet med Elektrikerförbundet till de här nya uppgifterna? Ja, det är ju mörkläggning. Det är ju då en debattartikel för att få in sådana som mig som söker efter sanning
för att få in oss på fel spår. Jag tror att det är det största problemet med de smarta elmätarna är att utländska underrättelsetjänster ska hacka dem. Det är nästan som man önskar att en utländsk underrättelsetjänst gjorde det och stängde av dem. I Nordkorea sitter en låda med en högtalare i varje medborgares hem. I Sverige sitter en låda med ett optiskt öga som man har rätt att tejpa över. Enligt Elevio, om man tycker att det är obehagligt. Internets motorväg rakt igenom sovrummet. Vad kan gå fel? Om man då har kontroll över den här elmätaren i alla svenskars hem, vad kan man använda den informationen till då? Ja, du kan i princip styra befolkningen hur du vill. Du kan skicka en signal via media till exempel och se vad du får för reaktion hos befolkningen i realtid. Stänger man av TV:n eller fortsätter man att titta? Det här Internet of Things verkar rikta sig mycket till fastighetsägare. Kanske att även taggsystemet till din entrédörr är kopplat. Kanske även tvättstugeappen är kopplad till Internet of Things. De vet när du är hemma, de vet när du går på toaletten. De kan kartlägga precis allt som du gör. Vilka sjuka jävlar. Kanada, yes. Segelbåt. Ekerölinjen. Kanske skulle man åka till Åland och be om en intervju med det ryska konsulatet. Kan man göra så? Får man göra så? Jag tänkte på det här med Europavalet som jag ställer upp i. Som opolitisk vilde. Eller kanske
unilitisk. Var det en häger som flög förbi där? Kanske en albatross. Valmyndigheten behöver ju 2 veckor på sig att svara på hur de ska presentera valresultatet för kandidaterna som kanske inte får så många röster. Min fråga var ju hur många kandidater man måste få för att man ska få veta individuellt hur många man fick. 2 veckor ska de ha på sig för att svara. De har fortfarande inte svarat. Utan de ska svara i nästa vecka. Men de vet, säger de. De vet hur det ska redovisas, men de kan inte svara på det. Kan det bli problem för Valmyndigheten om någon som har en YouTube-kanal och når ut till en liten del av svenska folket får rapporter om att någon kanske har röstat i någon region av Sverige som inte har registrerat någon röster på mig. Är det pinsamt då för dem? För det kommer ju inte att hända någonting. Det kommer ju inte ogiltigt förklaras valet. Så varför bryr de sig? Det vill bara säga att den personen som hävdar att den röstat på mig ljuger. Eller är galen. Kanske högerextrem. Kanske rent utav nazist. Förstår ni vad jag tänker på? Jag tänker på problemet med valhemligheten. Att ingen kan kontrollera. Att ingen kan kontrollera rösterna på individnivå. Hur ska de motbevisa någon som säger att de har röstat på mig men inte har röstat på mig? Är det valsäkerhet? Det är ett sånt jävla dumt system. Är vi lurade eller är vi lurade? Kan vi i alla fall enas om det? Man kan ju skylla det som har hänt med Sverige. På företagskrafter, de här familjerna som kontrollerar mycket av Sverige. På Wallenberg till exempel. Men jag tänker de här företagskrafterna. Det är såklart att de försöker ta så mycket makt som de bara kan.
Något annat vore väl tjänstefel. Det är som med aktiebolagslagen. Den är ju till för att generera vinst till aktieägaren. Så på något sätt så kan man ju inte hålla dem ansvariga. De ska ju... Felet är att de har fått den rollen. Att ingen har sagt ifrån. Vad är det för syltryggar? Dessutom är de ju födda in i att vara företagsledare. De har inget intresse av att av allemansrätten och att ha en ren Östersjö. Deras enda uppgift i livet är ju att tjäna så mycket pengar och kontrollera så mycket som möjligt. Att göra livet enkelt. Elmätarupproret kanske. Vad skulle hända om 5 miljoner abonnenter skruvade ur sina säkringar som jag gjorde? Det tog 2 veckor innan batteriet, eller innan elever hörde av sig. Så att jag kan tänka mig att batteritiden i de här nya smarta mätarna är 2 veckor. Hur skulle de kunna kontrollera oss då? EU håller ju på. De har ju tagit över hela livsmedelsproduktionen och gjort alla livsmedelsproducenter i Europa beroende av deras bidrag. Nu ska de ta över skogsägarna också. Göra skogsägarna beroende av EUs bidrag. Det är så bra det där, för det skapar ju polarisering också. Det skapar ju avundsjuka. Till exempel att EU-bönder kan köra runt i traktorer för 20 miljoner kronor. Polarisera genom avundsjuka och orättvisa. Hur skulle det se ut om skogsägare inte längre behöver jobba utan bara fick pengar från EU varje månad för att inte göra någonting för klimatet? Är inte det orättvist? Skulle inte det skapa avundsjuka, polarisera? Skapa motsättningar mellan medborgarna. Se gärna min film Jag ringer Telia. Varför är min elmätare ansluten till Internet of Things? En annan sak med de där elmätarna är ju att elnätsbolaget betalar ju strömmen som elmätaren förbrukar. Vilket då gör att man inte kan se med vilken effekt de skickar och tar emot information. Eller kanske bara vidarebefordrar information. Ryska konsulatet på Åland. Hur ska vi då veta att elmätaren, att man inte betalar för elmätaren?
Det är inte helt klart hur man ska veta det faktiskt. Tack för att ni tittade. Rösta gärna på mig i EU-valet så vi kan se om det går att få några röster som utanför etablissemanget. Tack alla som stöttar mitt arbete och min kanal med gåvor via Swish och PayPal. Jag la till på min YouTube-sida också att det går att skicka en gåva via min bank också. Ha en trevlig dag i den vackra sommarsolen. Hej då.